Här så ska jag beräkna massan svavel i 0,3760 gram bariumsulfat. Den här uppgiften kan man göra på minst två sätt. Jag tänker lösa den på ett annat sätt än det alternativ som boken visar längst bak. Så vill man använda sig av bokens metod så kan ni titta på den längst bak. Den metod som jag tänker använda mig av den går ut på att jag först räknar ut hur stor är massandelen svavel i bariumsulfat. Och För att veta hur stor andel av den totala massan hos en partikel bariumsulfat så måste jag veta hur mycket en svavel väger och hur mycket en bariumsulfat väger. Så då tittar jag på en svavel. Så svavel väger 32,1 U. Och en bariumsulfat, en bariumsulfat BASO4 väger, då får jag räkna det, en barium väger 137,3 U och en svavel då 32,1. Och så sen har jag fyra stycken, vatt, äh, äh, fyra stycken syre som väger 16,0. De här tillsammans väger 233,4 U. Så då kan jag se hur stor andel av den totala massan som utgörs av svavel. Då tar jag 32,1. Delat med 233,4. Och då får du stor andel svavel utgör. och Det är 0,13753. Och eftersom att andelen som svavel gör av en partikel är sådär stor. Då måste ju andelen av den totala massan vara sådär stor. Alltså kan jag ta massan. 0,3760 och multiplicera med andelen 753 och det här då blir detsamma som 0,05171 gram. Så.